Ja, det är snart dags för säsong. Hur känns det? Det här känns bra. Har varit ifrån det här nu 2 år, så att nej, men jag känner mig taggad här nu, och speciellt nu när det börjar bli lite bra väder och förarna börjar rulla igång här i Polen bland annat. Så att nej, det ska bli kul. Det är intressant att följa dem här nu fram till premiären. Hur sköts kontakten med förarna under vinterhalvåret? Ja, det är telefon, sms, någon mail. Ja, det är några förare som har kommit igång redan nu. Hur tycker du att de har skött sig så här långt? Nej, men jag tycker överlag ser det okej ut. Det är så svårt, man ska inte dra för stora växlar på de här matcherna i början, utan det är mycket testa, och träningsmatcherna kan vara väldigt svåra att avgöra på nu, för det är några har åkt mycket, några har inte åkt någonting, så att man får vänta tills ligorna drar igång egentligen innan man får något riktigt kvitto, utan nu är det bara viktigt att förarna får in rätt känsla och att de är nöjda med sitt material framför allt. Och för din egna del är det dags att vara lagledare igen. Hur känns det? Ja, det ska bli kul som sagt. Nu har man fått tillbaka sug här när man varit bort någonstans, så att det behövdes. Man laddar batterierna. Nej, men det ska bli kul, och självklart det är kul att vara tillbaka i sin moderklubb. Sen får du återförenas med Stefan Jarl. Ja, det blir kul där med. Det var ju några år sedan nu, så att se om man har lärt sig någonting sen sist. Men i övrigt, hur långt ser ni framåt till säsongen? Har ni börjat tänkt någonting och laborera lite med startsjuor i huvudet redan? Men som sagt, när vi byggde laget så har man ju självklart då har man ju en startsjua i huvudet redan. Sen får vi se hur den ser ut. Den nionde kan det ju vara mycket som har förändrats. Men självklart, man har ju en sjua i huvudet. Det har man. Och det blir tuffast möjliga motstånd genom rospena direkt. Ja, nej, men det är bra. Ska man ta dem så ska man ju ta dem i början innan de har hunnit kört sig in allt för mycket där uppe. I och för sig så har de i stort sett samma lag, så att, men nej, det är bättre att ta tjuren vid hornen på en gång. Och om vi ska fokusera lite mer på hemmaplan, det blir lite ändringar på arenan. Berätta lite om dem. Nej, men vi har väl haft lite funderingar på att vi ska försöka göra någonting. Hade väl lite samma dilemma i Målilla. Målilla är en bra racingbana, Eskilstuna har bra racingbana, men de är ganska lätta. Det är lätt att åka fort på de banorna, och vi kände väl att nu hade vi chansen att göra någonting här nu, och då det ska bli intressant. Som sagt, kurvradierna ändras lite grann, och så att vi får se. Vi hoppas att det faller väl ut. Och då blir present practice ett väldigt bra tillfälle att testa de här grejerna. Ja, självklart. Som sagt, då får vi se om de skriker rakt ut eller om de är nöjda med de ändringarna som blir. Så att, vi hoppas att det ska kunna gynna oss, och framförallt ska det kunna bli bättre speedway, vilket gynnar de som ska komma dit och titta. Det är någonting du är väldigt mån om att det ska levereras en bra produkt om jag har förstått det rätt. Ja, men det är viktigt. Jag menar, vi lever på publiken och sponsorer, och man får inte bli så egoistisk att man bara gör någonting bara för sin egen vinning, utan man måste titta lite längre tycker jag. Och bjuder vi på bra speedway och vi har bra förare, då tycker jag att då ska man kunna avgöra matcherna på det sättet. Utan man ska inte behöva göra banan på något speciellt sätt för att man ska vinna matchen. Utan jag tycker att man ska bjuda på bra speedway, och sen ska man ha de bästa förarna. Och vad är Eskilstuna Smedernas mål den här säsongen? Nej, men vi måste väl ha målsättningen att vi ska gå till ett slutspel i alla fall, det tycker jag. Sen ska vi nog inte ha så mycket högre sportsliga målsättningar, utan det är mycket som behöver arbetas in nu. Men vi har ett bra lag tycker jag, så att vi är lite underdogs, och självklart, jag tror på vårt lag, så att det är inget snack om saker. Men vi får inte måla upp för stora vyer än tycker jag, utan vi låter det rulla igång här nu. Vi börjar med 2 tuffa matcher. Sen får vi se lite var vi står efter det. Får vi väl se. Och det är en ny förare som du har tagit in och jobbat med förut, väldigt mycket som blir lagkapten, Mikael Jeppsen Jensen, berätta lite om han. Nej, men Jeppsen han är bra kille. Han fokuserar mycket på laget, och ibland kanske han tänker lite för mycket på laget, och det har väl kanske avspeglat lite på hans poäng här nu de senaste säsongerna. Så att han kanske behöver fokusera lite mer på sig själv, samtidigt som han är en väldigt bra lagkapten. Lugn och inget, ja. Nej, men han är saklig när vi diskuterar bana och sådana saker. Så att han är klockren i den positionen. Trots sin ålder så har han ganska bra rutin tycker jag.
Och han kanske kommer ifrån lite mer av den här genuina stjärnrollen. Kanske i skuggan lite av Mattis Ägar och Grigori Laguta. Ja, plus att det blir ett klubbbyte nu för han. Och jag tror att det kommer passa Jepsen perfekt det här nu. Jag tror att han får en bra säsong. Jag är ganska övertygad om att han får en bra säsong. I övrigt förarmässigt, är det någon du har lite extra höga förväntningar på den här säsongen? Nej, men det ska bli spännande med Karpov tycker jag. Han har varit i gamet länge här så det är ju inget uppseendeväckande kanske. Men jag tycker att han kan komma in här och börja på reserv. Det känns starkt tycker jag, och han har börjat ganska bra i Polen också, så att det blir intressant tycker jag. Och en sån som Mikkel Mikkelsen finns mycket mer att ta av. Absolut. Jag har ju jobbat med honom förut också. Jag vet vad han kan. Han är en toppåkare när han får till det. Så att han kör bra på Smedstadion också. Så att han behöver få en liten kick till i rätt riktning. Så då är han riktigt bra. Men det måste vara väldigt skönt för dig att ha varit med laget stora delar av förra säsongen i depån. Att du ändå så känner en stor del av truppen när du väl ska komma in och ta över ansvaret som lagledare. Jo, men det är ju ganska viktigt att man har lite koll på grabbarna i alla fall. Så att det är skönt. Nu har jag jobbat med flera stycken av dem sedan innan. Så att man vet ju vart man har de flesta. Sen får man försöka sätta sin egen prägel på lag här. Nu blir det som en liten ny start här nu. Så att, nej, men det ska bli kul. Hur ser din egna prägel ut? Nej, men jag är... Det är väl inga konstigheter, utan man kör med raka rör och man säger vad man tycker och tänker och inget gnäll och inte hålla på att fokusera på fel saker. Utan vi är där för att göra vårt jobb och vi ska ha kul, och sen självklart så vill vi vinna matcherna. Men det ska vara rakt och enkelt.